Mina damer och herrar, Lena Philipsson! Jag var väl ingen ängel, jag förnekar inte det. Men nu när det är över, så finns du överallt. Oh! Ont gör ont, men det går. Det gör ont en stund på natten, men ingen på dagen. Du vet att det gör ont, det gör ont. Men Lena, är det så här att du känns bekvämt att stå i de här kläderna när du är på scen och så? Ja, det gör jag. Fast det var ju länge sedan jag hade på mig dem. Det är väl 10 år sedan sådär cirka. Men de gick ju på nu igen. Så snyggt. Det är den slank du i, må jag säga. Slank i, ja. Ja, det tycker jag. Ja. Egentligen helst inte du kom.